Ser du flickan med brun lugg och brun tröja där lite till vänster? Hon står bakom sin lilla syster i lila jacka. Det är Sonja Bajramova och hon står mitt ibland sin familj och sin släkt. Här är hennes föräldrar och lilla syster, hennes farmor och farfar, hennes farfars far och farfars mor, hennes moster och två kusiner. När vi åker in i Sonjas by kan vi inte läsa vägskylten. Här i Bulgarien är bokstäverna inte likadana som i Sverige. Men Sonja har talat om att byn heter Staro Zelezare och den ligger mitt i Bulgarien. Och landet Bulgarien ligger i Östeuropa. I det här huset bor Sonja och hennes familj. I trädgården har de inte gräsmatta. Istället odlar man grönsaker av alla slag. Det är morgon. Sonjas pappa Ivan tvättar sig innan han ska åka till jobbet. Det här är husets tvättplats. Det finns inget badrum. På vintern när det är kallt bär man in vatten och tvättar sig i köket. Sonjas mamma Stanka ger sin flicka en kram innan hon tar bussen till stan. Hon jobbar på kontor. Bilen, som är tillverkad i Ryssland, använder pappa för att åka till sitt jobb. Han jobbar på en verkstad där man lagar traktorer. Han är mekaniker. Gammelfarfar stannar hemma. Han hjälper bland annat till att ta hand om Sonjas lilla syster. Hon får inte börja på dagis förrän hon är 3 år och hon är bara 2. Gammelfarmor är också hemma. Hon har redan börjat sitt arbete. Hon spinner garn. Ullen kommer från familjens egna får. De går omkring och betar i trädgården. Snart ska Sonja börja skolan, men nu går hon till sitt dagis. På hennes dagis har man lektioner. På den här lektionen bygger man med mekano. I Bulgarien äter man mycket grönsaker. Idag får barnen grönsakssoppa, saltgurka, bröd och plommonkompott. Kokerskan har lagat maten. Det är dags att sova middag. Sonja är ju stor flicka och egentligen är hon inte sömnig. Men hon kryper i alla fall ner mellan lakanen utan att protestera. Hon brukar inte somna. Hon ligger och tänker och fantiserar. Här hänger barnens kläder och väntar. Både på dagis och i skolan har man skoluniform. Den kan antingen vara röd eller blå, men alla har vita kragar och vita stickningar. Sonja och hennes kompisar har klätt sig i folkdräkter och övar sig att dansa de gamla bulgariska folkdanserna. Det gör de en gång i veckan. När de vuxna har fest så dansar de folkdanser. Barnen på dagis får noga lära sig vad man behöver kunna och hur man ska uppträda som vuxen. I trädgården har alla sin egen odling. De får lära sig hur man sköter växter av olika slag, från sådd till skörd. De grönsaker de odlar ingår så småningom i daghemmets måltider. Och det här är Sonjas rosenbuskar. Hon har skött dem länge och nu är de så här höga. Hon är stolt över dem, i synnerhet när de blommar. Sonja och hennes kompisar leker ungefär samma lekar som du. På dagis finns ungefär samma saker att leka med som här i Sverige. Rutschbana till exempel. Sonja springer iväg för att klättra upp.
Här kommer skolbussen med barn från 4-5 byar i närheten som går i skolan i Sonjas by. Om bara några månader ska hon själv börja skolan. I den här skolan kan man gå till och med 9:e klass. Det är som grundskolan ungefär. De flesta fortsätter efter 9:an, annars är det svårt att få jobb. Men högre skolor finns bara inne i stan, i Plovdiv. Det tar ungefär en timme att åka dit med buss. I den här andra klassen kommer säkert många att gå på universitetet i Plovdiv. En del av dem kommer att skaffa sig någon högre utbildning inom jordbruk. För det här är Bulgariens riktiga jordbruksbygd. Och vad tror du pojkarna gör på raster och lediga timmar? Sparka fotboll förstås. Bulgarien har ett fint fotbollslandslag som nog många kisar drömmer om att få vara med i. Skoldagen börjar klockan 8 och slutar klockan 3 på eftermiddagen. Precis som här i Sverige äter man lunch vid 11-tiden. Men på eftermiddagen blir det också ett mellanmål. Det serveras i den lilla kiosken längst bort. Igår var det glass, idag en bit bröd. Sonjas gammelfarfar går ner till torget och pratar med sina gamla polare en stund mitt på dagen. Gammelfarfar är 85 år och han jobbade ute på fälten innan han blev så här gammal. Det här är byns äldste invånare. Han är 95 år. Nu mitt på dagen är det bara barn och mycket gamla människor kvar i byn. Många når mycket hög ålder i Bulgarien, men här finns inga ålderdomshem. Alltid finns det någon släkting de gamla kan bo hos. Det är bara de mycket gamla som inte arbetar. Sonjas farmor och farfar åkte tidigt på morgonen ut till dagens arbete på fälten. I hela sitt liv har de arbetat på traktens vinodlingar. Alla kommer med hästskjuts och det är fortfarande så tidigt på morgonen att nattkylan hänger kvar. Man kommer inte in med maskiner bland vinstockarna, så ogräset måste hackas bort för hand. Så här har vinodlingen gått till sedan Sonjas farfar och farmor började arbeta här. Och det är faktiskt nästan bara byns far- och morföräldrar som arbetar här. Sonjas föräldrar och andra yngre människor vill ha andra sorters jobb. Helst vill de flytta till stan. Det är därför som regeringen har bestämt att Sonja och hennes kompisar ska lära sig odla växter på dagis. Man vill att de ska stanna kvar i sin by och odla vin. Vinstockarna är klängväxter och måste ha något att klättra på. Det är därför man bygger upp såna här ståltrådsställningar åt dem. Sonjas by sköter också en stor fårjord. Idag kommer presidenten för distriktet och hälsa på. Det finns ingen person som äger fårjorden och vinodlingen. Båda tillhör staten. Och det är regeringen som bestämmer hur de ska skötas. Och distriktspresidenten, det är han som står där till höger, som ser till att det blir gjort. En ostfabrik finns också i byn. Här gör man förstås ost av fårens mjölk. Fåren mjölkas innan de går ut på bete och när de kommer hem till inhägnan i byn på eftermiddagen. Några arbetar i växthusen där man odlar gurkor. De här gurkorna säljs bara till andra länder. Bland annat köper Sverige gurkor från Bulgarien. De gurkor som äts i byn, ja, de odlas hemma i trädgården hos var och en. Den här mannen har lyckats så bra med sina höns att han har fått ägg över att sälja till andra invånare i byn. Det finns nästan inga affärer i Sonjas by. Och de som får något över av sina egna odlingar säljer det till de andra. De enda affärer som finns är en tobaksaffär och så det här bageriet där alla köper sitt bröd varje dag.
Ja, så finns det en restaurang förstås, där byns män samlas på kvällarna och dricker öl och frukt, brännvin. Vid fyra tiden på eftermiddagen kommer mamma och lilla syster och hämtar Sonja på dagis. Samtidigt är farfar och farmor på väg hem från vinodlingarna och fårajorden på väg hem till mjölkning. Idag har Sonjas kusiner kommit för att hälsa på och alla tre flickorna leker i trädgården. Annars brukar Sonja leka med sina kompisar från dagis. Alla bor ju nära henne. Och pappa har kommit hem från jobbet och arbetar nu i trädgården. Det mesta som Sonja och hennes familj äter kommer just från deras egen trädgård. Bröd är nästan det enda man handlar. Man äter mycket grönsaker av alla sorter, till exempel tomat och lök och gurkor, färska och inlagda. Och så äter man kött från egna grisar och får. Man tillagar soppor och grytor. Till middagen dricker de vuxna öl, som du ser, och barnen får vatten eller ibland läsk. Eftersom vi hälsar på idag är det fest och Sonja får läsk att dricka. Den köper man i tobaksaffären. Vi säger hej till Sonja där hon sitter mellan sin farmor och farfar och hoppas att hon ska få det bra, hur den blir. Om hon stannar i byn eller om hon flyttar till stan.